Och nu, tada, det är dags att tala om årets mest omtalade bok som släpptes i natt klockan 00 vid midnatt. Och det handlar förstås om David Lagercrantz, Det som inte döder oss. Och det är den fjärde boken om Lisbeth Salander och Mikael Blomkvist. Mm, alltså en fortsättning på den avlidne Stig Larssons världssuccé. God morgon, David. God morgon. Har det varit en spännande natt för dig? Jag sov 2 timmar och är nöjd med det helt enkelt. Så att, jag vet inte hur ni har. Infann sig, det är en viss lättnad runt midnatt där, när det blev öppet. Nej, men det är som att ha någonting, komma ut i garderoben. Jag menar, för allt detta. Nu får jag tala om boken. Det känns väl helt fantastiskt. Så att, jag menar, det är kul. Fast det är vansinnigt. Så att, om jag nu kommer att bara prata och avbryta er, så beror det på att jag befinner mig i ett maniskt tillstånd. Bara så ni vet. Vi har noterat det. Ja, du förstår det. Försök att avbryta mig. Ni är proffs. Och nu strömmar ju då recensionerna in också från hela världen, eller mindre. Ja. Och hur klickar det liksom till av glädje i det varje gång en amerikansk tidning skriver? Nej, men igår... Alltså jag är som ett barn, du vet, som slår sig för någon angriper mig och så gråter jag. Och sen nästa gång får jag en fantastisk nyhet. Igår så var jag med Aktuellt och blev angripen som jag vore den värsta kriminella någonsin. Och sen så går jag och träffar min engelska förläggare som får samtal från den amerikanska förläggare som säger att US Today tokhyllar boken. Och 4 av 4 möjliga där. Fyra möjliga. Och då bara wow. Så att det är liksom ett konstigt schizofren känsla. Så att jag är liksom känslomässigt störd förmodligen. Skrivtekniskt, är det här din prosa eller har du närmat dig Stigs prosa på något sätt? Nej, jag kan säga att det är ju min prosa. Jag har försökt hitta hans berättarteknik. Det här lite ryska, stora berättandet. Man går in i olika perspektiv och jag har försökt lära mig hans karaktär. Försökt hitta koden till det. Men jag kunde skriva som Zlatan. För han var ju min totala motsats. Men Stig Larsson var ju ändå journalist i min generation. Jag kunde inte skriva nästan som mig själv. Det går inte. Så jag skriver min journalistiska prosa, inte min mest litterära. Hur skulle vågar du ge dig själv en recension där? Blev det bättre eller sämre prosa än Stig Larsson? Nej, men jag bugar ju för Stig Larsson. Han skapade ju en av de mest ikoniska karaktärerna som senaste århundra. Fast tycker att det är bättre språk i den här. Ja, men då så. Det är ni som ska säga det. Ni ska ju säga det. Ja. Mm. Det utom i andra meningen. Men det kan vara medvetet. Det är ett jättesyftningsfel i andra meningen. Är det i andra meningen av alla? Är det inte medvetet? Ja, det är självklart medvetet. Bra. Det är självklart medvetet. Du måste nästan, det är så att Steffo har talat om den här meningen sedan han öppnade boken. Det är en triumf förstås att Steffo har upptäckt detta. Men jag trodde så här, det här är en liten vink till någonting. Ja. Trots att August redan var 8 år hade han knappt ens försökt axla rollen som pappa tidigare. Mm. Jag förstår att du syftar på August och jag... djupt skamsunnen med detta. Och det lustiga är ju att boken har gått igenom... Nej, säg att det var medvetet. Å andra sidan är jag faktiskt inte skamsen utan stolt över att vi skapar förvirring och litteraturen diskuteras. Och att Steffo nu engagerar sig i detta. Och att kanske Steffo är lite stolt själv för att uppnå någonting. Och det gör mig glad. För, Men jag har suttit och väntat när jag läst hela tiden. Ja, precis, nu kommer förklaringen. Precis. David har däremot så hoppas jag då att inte alla recensioner kommer att handla just om det. Men David, hur har den här processen påverkat dig som människa? För det har ju varit väldigt mycket hemlighetsmakeri. Ja. Vem har du bollat med? Hur har liksom din mentala hälsa utvecklats sig under den här tiden? Ja, alltså min bipolaritet tycker jag utvecklas ganska bra. Man och depressivitet är total. Så där går det bra. Neurosen fortsätter att stegras. Och så. Men jag har faktiskt en underbar fru. Och som var inte, jag var inte hemlig överhuvudtaget med henne. Och där kunde jag prata ständigt och jämt. Men det vi på lära är fullständigt begripligt i det här projektet. För att det är ju på sätt och vis ett omöjligt projekt. Ja. Men det är också ett projekt omöjligt att säga nej till. Ja. Man måste genomföra det. Ja. Och förmodligen kommer du få på skallen här och så kommer du bli hyllad utanför Sverige. Något sånt där. Och det är faktiskt underbart att litteraturen diskuteras. Och nu efter US Today och New York Times så tar jag gärna några usla hugg i rygg. Låt oss diskutera litteratur. Skäll på mig för tusan. Hylla mig. Men hitta syftningsfel. Men beskriv ditt litterära övervägande då. När du ska jag göra detta eller inte? Ditt professionella övervägande i det ögonblick du bestämde dig för att ta dig an det här projektet, hur lät det? Alltså det var inget professionellt övervägande. Jag plötsligt förstod att det här var allvar.
Jag fick uppdraget att skriva en synopsis. Jag vaknade mitt i natten, fick tanken om den här autistiska pojken som påminner om ett reportage jag gjorde. Och sen så var det en total feber i kroppen. Alltså jag kunde inte säga nej. Hade jag sagt nej till det, hade jag ångrat det hela mitt liv. Ja. Hur mycket pengar får du för det här? Alltså jag kommer att känna, alltså nu är det ju liksom skyrocking överallt över hela världen, så det är klart att jag kommer att tjäna pengar. Men jag liksom, du vet, det här, det är nästan, det är det som förelämpar mig mest egentligen när folk säger att jag skulle spekulera ihop. Det var person, det bara brann i kroppen. Alltså det är som en kärlekshistoria, du vet, man ska follow your fire, följ din person. Jag var helt tokig i det här. Varför skulle jag säga nej till det? Skulle någon annan sitta här nu? Jag skulle ju sitta där i tv, nu sitter Steffo och angriper honom. Men har du... Jag skulle ju blivit galen. Har du liksom tagit över Mikael Blomqvist eller framförallt Lisbeth Salander, som jag förstår liksom, ligger dig väldigt nära hjärtat? Ja. Har hon blivit din? Är du gift med henne nu? Jag gift skulle jag nog inte vilja vara, för att det skulle bli lite svårt med kommunikationen med tanke på hennes antisociala person. Men det är Stig Larssons alltså underbara kreation. Men jag var ju tvungen att få in henne i mitt blodsystem. Jag var ju tvungen att liksom ha henne här inne. Och där påminner ju det om Zlatan. Jag var ju tvungen att bli Zlatan. När vi hade titeln "Jag är Zlatan", så gick jag och sa "Det är jag som är Zlatan, det är jag som är Zlatan". För att det var så jag var tvungen. Och min syster som är skådis brukar säga att jag är liksom författarskådisen. Du vet, jag går in i roll, jag blir bättre när jag går in i roll. Så det är klart att jag försökte. Den mest nevrotiska, jävla, svaga, ynkliga person som helst försökte känna mig som Lisbeth Salander. Det var underbart låter och ganska arbetsamt. Om man känner det lite grann, så den här humanisten, så den här boken är full av massa tekniska kunskaper om datorer och det svarta hål och grejer. Det är en jädra research som ligger bakom. Ja. Och där var du nära att ge upp, eller hur? Gjorde jag? Var jag? Nej, inte, det var en fråga. Nej. Nej, men alltså, den där personen liksom, att litteraturen och journalistiken ska gifta sig. Ska man göra bra journalistik, så ska man använda litterära berättargrepp. Ska man skriva bra romaner, så ska man använda journalistisk research. Det är så man gör. Och jag, för fan, jag kan ingenting. Ibland kommer jag liksom inte in på min mail. Jag är liksom praktiskt jävla usel. Men jag hade fantastiska hackers som jag ringde. Jag hade en kille som heter David Jacobi som kunde allt. Jag ringde honom, vad fan gör man? Du vet. Och det var ju underbart. Hur hackar man liksom NSA? Hur gör man det? Ja. Hur har hela det här bråket kring Stig Larssons arv, litterära arv, bekommit dig? Man kan säga så här då, om jag ska försöka lugna ner mig något, att det här verkligen varit the thrill of my life. Det har varit ett otroligt personsprojekt, men det som har gjort ont hela tiden är detta. För jag känner faktiskt på allvar den djupaste sympatin, bara hur någon känner med mig, att de inte har kommit överens om rätt. Alltså det var ju det som har gjort ont från början. Det var ju skuggan över det här projektet som var som lust över mig, och det gör mig ont, och det kommer att göra mig ont. Och jag hoppas, jag dagdrömmer om att de ska komma överens på något sätt. Och det, alltså, och det var det tråkiga. Jag är uppriktigt, och jag förstår hennes ilska. Och sen undrar jag, det här med att man skriver, det har ju också diskuterats mycket kring vad man får och inte får göra med det litterära arvet efter en författare. Och, tror du att det du har gjort nu förändrar synen på vad man får och inte får göra? Jag tror vi kommer flytta fram gränsen. Det är lustigt då att vi ser litteraturen som så helig. Litteraturen får vi inte göra det, medan i filmen gör vi det hela tiden. Alltså där har vi ju vissa ikoner tidigare också. I litteraturen också. Tidigare också. Vi har vissa karaktärer som vi återgår hela tiden. Vi har superhjältarna. Jag sa bara, tänk om Conan Doyle hade sagt, rör inte min Sherlock Holmes. Ni får inte röra honom, för han är min. Vad hade då hänt med en av våra mest liksom ikoniska detektiver någonsin? Så att det är så lustigt att litteraturen ska vara helig, men den övriga fiktionen inte är det. Du har ju skrivit in smart, du har inte kommit så långt i boken, jag kanske inte får säga, men kanske en släkting till någon av huvudpersonerna som sen skulle kunna fortsätta att bli huvudperson i nästa bok. Ja, man lägger ut lite om trådar. Om någon nu skriver en fanfiction på nätet och inkluderar den här personen, hur kommer du reagera på det? Alltså, men jag ska inte tala, alltså, först ska man försiktig och tala för de döda, och jag har respekt för allt med detta. Men om någon, när jag dör, skulle ta upp någon av mina figurer och göra en fortsättning, så skulle jag fullständigt jubla. Jag har respekt för alla när man säger låt författarskapet vila i frid. Men jag har inte träffat en författare som vill att hans författarskap ska vila i frid, med all respekt. Författare vill läsas och engagera. En sista fråga. Steffo har också en väldigt lust till att läsa sista sidan högt i tv. Det är som en tvångstanke.
Ja, men, vilket då straff är det då det? Blir jag ju, då ger jag ju mig på honom helt enkelt. Alltså, ja. Då är det här syftningsfel i sangreppet bara en skugga av vad jag kommer att göra med Steffo. Kul! Nu är du på hugget. Ja, ja, precis. Tack snälla, David. Tack snälla. Tack. Grattis till boksläppet. Tack tillsammans. Hej, tack.